Då har vi Marcus Berg utanför spelarhotellet dagen efter EM-avancemanget. Hur känns det? Det känns fortfarande fantastiskt. Alltså, man kommer sväva lite på mål nu ett tag, så det är skönt att vakna upp idag. Hur firade ni i natt? Det blev lite utgång, hela laget, och sen har man fått några timmar innan man ska hem till sina klubbar igen. Om du ser tillbaks på det här EM-kvalet nu med åtminstone lite perspektiv, hur tänker du då? Det har varit väldigt mycket upp och ner. Vi har fått väldigt, kanske lite överdriven kritik tycker jag, negativt. Det har varit mycket negativt och även inför den här samlingen, alltså från media och fans liksom. Så det har varit ganska tufft, alltså mycket press och även den egna pressen man sätter på sig själv liksom. Men vi fick visa till slut att vi är ett bra lag och hoppas att folk håller med om det och att vi kan få lite mer positiv stämning nu inför nästa sommar. Vad sa ni till varandra innan matchen igår när allt hängde på hur det skulle sluta? Nej, men det var upp till oss, alltså, att vi inte skulle vara fega i den matchen. Alltså, det var de var tvungna att gå framåt och vinna, men att även vi ska våga och vinna. Liksom, och det gjorde vi. Vi gick framåt och tog ledningen med både 1 och 2-0, så då, det var otroligt skönt. Till sist här nu då, om vi blickar framåt till nästa sommar här, vad kan vi förvänta oss av Sverige? Det är så långt framåt, det är mycket som kan hända alltså, hos alla spelare och lag liksom. Så det, vi får se, alltså, men självklart åker vi dit med höga förhoppningar, men att sätta en målsättning just nu är svårt.